Ja, då går ordet till Nadja Malik från Skåne och därefter Amalia Rudpedersen från Göteborg. Varsågod, Nadja. Tack så mycket, ordförande. Japp, Mattias här. Står här vid kongresshallen och händer väldigt mycket. Fullt med folk och det är mycket där i talarstolen och så. Och, oj, här kommer någon. Nu ska vi se. Hur är läget, Matilda? Det är bra. Absolut, jättebra. Är du nöjd med, kongressen? Ja, det tycker jag. Det är riktigt god stämning och vi kongressen fattar ju bara bra beslut. Jag tycker vi stärker verkligen. Jag tycker ju partistyrelsen från början hade spännande och bra förslag. Riktigt bra förslag. Och så gör ju kongressen dem ännu lite bättre. Så det här tycker jag är kul. Ja. Men du har varit på kapitlet om kunskap såklart då. Ja. Och är du nöjd med, blir det mycket kring forskning och högre bildning och sådär då? Absolut. Vi är ju väldigt tydliga med dels att vi ska fortsätta satsa på forskning, inte minst för att möta och behöva ny kunskap för en rättvis klimatomställning. Att vi ska satsa på forskning i hela landet, både grundforskning och mer behovsnära forskning. Att vi är ett land som byggs med kunskap och ska se till så vi har utbildningsmöjligheter i hela landet. Och dessutom förstärkte ju faktiskt kongressen de delar som handlar om studiemedlet. Dels att vi står upp för att vi vill ha ett omställningsstudiestöd för redan yrkesverksamma, kommer bli kanonbra. Men också att vi ska stärka studiemedelssystemet, det stod sedan innan. Men nu har kongressen också beslutat att vi ska faktiskt vara tydliga med att vi vill höja bidragsdelen i studiemedlet för de som är studenter idag. Och det tycker jag är bra. Jag tycker att det blev ett bra beslut. Och sen så får vi se när vi kan leverera på det, men så är det ju med allt. Men det är en bra socialdemokratisk beslut. Alltså det är spännande, ditt ämne. Det är ju en röd tråd genom all socialdemokratisk politik nästan. Vi pratar ju om jobben och man ska kunna vuxenutbilda sig. Jag har också pratat, Morgan igår berättade ju det här om poliser. Vi är nära målet med 10 000 fler anställda. Och du har varit med såklart och öppnat polisutbildningar och sådär. Vilka fler områden är det som ditt ämne kommer in i? Men om man går tillbaka till forskningen igen så är det faktiskt så att vi kommer alldeles strax sätta på fötter ett helt nytt forskningsprogram mot brottslighet och segregation. Tror jag kommer bli viktigt. Vi behöver mer kunskap för att kunna hantera de sakerna. Men sen så när det gäller utbildningssidan så vi har ju ett allt mer ökat fokus på kompetensförsörjning och inte minst bristyrken. Och det är klart att vi har många områden där vi behöver fortsätta utbilda också inom den högre utbildningen. Lärare, sjuksköterskor, läkare, ingenjörer. Bara för att nämna några, och det är också socialdemokratiska partikongressen tydlig med att här ska vi fortsätta att utbilda och satsa våra gemensamma pengar på att fler, alla behöver inte bli akademiker, men det ska finnas riktigt goda utbildningsmöjligheter runt om i landet i många, många delar av ens liv, både gymnasial men också vuxenutbildning, yrkesvux, komvux men också högre utbildning. Vår nya partiordförande och tillika statsministerkandidat nämnde ju också det här fantastiska som jag gillade, det gröna folkhemmet. Mm. Och ska vi bygga det så behövs det också mycket ny kompetens, innovation och forskning. Så du har ju jättemycket spännande där också. Ja, men och det tycker jag att vi ska komma ihåg att dels att den gröna omställningen faktiskt, vi har verkligen en jobbpolitik som också bär klimatomställningen och tvärtom. Och i detta ligger ju också en mycket aktiv utbildningspolitik. För det är klart att det är ju några som ska bygga batterier. Det är några som ska forska fram de mest hållbara batterierna, som ska producera dem, som ska bygga dem, som ska installera dem och så vidare. Så det här är riktigt skickligt yrkesfolk hela vägen som vi behöver. Spännande. Lycka till och vi ses igen. Det gör vi. Ja. Tack. Hejdå. Hejdå. Ja, jag går vidare här och ser om jag hittar någon annan kändis. Här står ju en till. Hallå, Nadja. Hallå, min kompis Mattias. Hur är läget med dig? Jo, det är bara bra, tack. Själv då? Jo, det är bra. Vad håller du? Du är på väg, säger jag. Jag är lite spänd kan man säga. Lite så adrenalin och så nu. För att jag har förberett mig nu och vi har haft långa förhandlingar under de här dagarna som har varit kring bostadspolitiken som jag är ansvarig för i Skånedelegationen.
Och vi hade 4 prioriterade punkter. Vi har fått igenom den ena punkten om oseriösa fastighetsägare. Har vi fått med i riktlinjerna, så det har vi fått gehör för. Men nu har vi 3 punkter kvar som vi ska kriga om. Och så de har jag förberett mig nu under natten, under kvällen och så här, och skrivit anförande och så, som jag tänkte gå upp nu och köra och kanske vinna lite debatter med. Så, och det är då de 3 frågorna som det handlar om nu. Det är så du ska in i talarstolen här nu då? Exakt. Okay. Alldeles strax. Yeah. De 3 frågorna som vi ska kriga om, det är dels höjt antal hyresrätter, höjt antal totala bostäder som ska byggas. Lite mer, eller ett ambitiösare mål helt enkelt. Och de 2, sen så är det att vi vill ha med en skrivning om att fri hyressättning också ska räknas som marknadshyra, kan man säga. Okej, lycka till då med talet. Ja. In och skynda dig nu då. Ja. Vi ses. Så Nadjam, honom kan man alltid lita på. Alltså. Han är redig klippa. Så ska vi gå in och lyssna på talet hans? Ja, det gör vi. Fri hyressättning finns redan idag i samband med till exempel andrahandsuthyrning av bostadsrätt. Men kruxet är att hyresgästen idag kan få hyran prövad i hyresnämnden. Och finner hyresnämnden att hyran är oskälig, då kan inte fastighetsägaren ta ut den hyran. Det som vi på grund av januariavtalet hade blivit tvungna att göra med fri hyressättning i nyproduktion var dels att runda den kollektiva förhandlingsmodellen samt dels att skippa möjligheten för hyresgästen att få hyran prövad i hyresnämnden. Det innebär egentligen marknadshyra som det redan står i texten i riktlinjerna, men i och med att partistyrelsen i motionsutlåtandena benämner det som 2 skilda saker och att vi utåt sett kommunicerat fri hyressättning som något annat än marknadshyra, så är det viktigt för vår trovärdighet att vi får med att vi är emot fri hyressättning också i våra riktlinjer. Jag bor själv i hyresrätt och är en förtroendevald hyresrättsförening i Malmö. Jag vet också att just nu är inte förtroendet för vårt parti bland medlemmarna i hyresrättsföreningen vad det brukar vara. Att bifalla vårt tilläggsyrkande är ett fint sätt av partistyrelsen att visa ödmjukhet mot Sveriges hyresgäster, som många annars just nu kanske känner sig övergivna av socialdemokratin. Ska vi bygga ett land som håller ihop, då måste vi också ha med oss de 1,4 miljoner människor som bor i hyresrätter runt om i vårt avland. Tack för det, Nadjam. Då lämnar jag ordet till partivänner. Vi bygger landet. Närmare bestämt slår vi fast att vi ska bygga 500 000 nya lägenheter inom loppet av 10 år. Ett tydligt mål som förutsätter kommunernas vilja att bygga många bostäder. Vi ser bostadsbrist i många delar av landet. Alltså, jag är så imponerad av Nadja. Alltså, ja. Men jag springer vidare här nu på kongressområdet. Ska vi se om vi hittar någon mer. Det är så mycket folk här inne som går ut. Det är bättre här ute, ska vi se. Ja. Va? Nej, men vad tusan? Nadja? Är du redan här? Va? Hur är läget? Jo, det är bra, det är bra. Det känns lite mer avslappnat nu än innan när du fångar mig där utanför. Ja. Så, hur gick det då? Du var ju precis i talarstolen. Ja, så det gick faktiskt. Jag kände att det gick bra rent så. Själva processen att gå upp och prata och så här och debattera lite och så. Men sen så kunde det ha gått bättre med efteråt när vid röstningen och så. Men sen samtidigt, som vi ska se på det positiva sättet, så av 4 prioriterade punkter så fick vi ändå med en. Och man kan inte få allt. Men det kändes bra, vi kämpade på. Och nu är det skönt efteråt, för nu kan man slappna av lite så och ta det lugnt och hämta sig.
Man kan säga att man jobbar väl dubbelt. Alltså. Man jobbar både med det som de kallar för riktlinjer och sen har man motionerna. Precis. Har mycket av de skrivs och tankarna du kring hyresrätten och sånt där, har det har kommit in i riktlinjer och sånt? Känner du ändrats en del? Ja, alltså framförallt just det kring hyresrätternas mål höjdes inte i riktlinjerna och inte heller antalet bostäder. Men det som vi fick gehör för, det var det här kring att vi ska ta krafttag mot oseriösa fastighetsägare och styra upp den biten med tanke på så som det ser ut idag. Och där ligger vi i Malmö lite i framkant trots allt. Men mer på nationell nivå så har inte de kommit lika långt med det här som vi har i Malmö med bidden och så. Men det är en jätteviktig fråga att vi får ordning på det här med oseriösa fastighetsägare och att vi har fastighetsägare som tar ansvar för sina fastigheter och för området som de verkar i. Och sen, nu måste jag säga, nu efter när ens område har klubbats och allting är klart, det är nu det roliga börjar. För nu kan man slappna av, nu kan man prata med Mattias, nu är allting bara njutning. Men innan så går man med det hängande över sig som ett moln. Och det är stress om man ska springa runt i andra delegationer och ha möten och förankra det och vinna stöd för och gehör för sina idéer. Det som vi i Skåne har bestämt oss för att driva. Och sen så alla de här temagruppsmötena och man har möten med föredragande från partistyrelsen som har ansvar för ens område och så försöker övertyga dem varför just de frågorna som vi tycker är viktiga, varför de ska vara med i riktlinjerna. Riktlinjerna är ju det som är det viktigaste för att det är det som är liksom måldokumentet som sen partistyrelsen ska kolla och följa upp och bocka av om de har gjort det de ska och det som de ska gå efter kommande 4 åren. Sen så som du var inne på så har man också motionerna och så. Men motionerna berättar ju de nu att det inte är lika viktigt. Så det som vi har prioriterat det är riktlinjerna. Och nu börjar festen kan man säga. Börjar festen nu? Nu börjar festen Mattias. Alltså det ska bli härligt. Det ska bli jättehärligt att se mer av dig Nadia och sånt. Kämpa på. Jag springer vidare. Tack så mycket. Detsamma. Ja, en härlig klippa. Nu ser man att han får tillbaka energin här. Vi går vidare och ser om vi träffar någon mer på området här. Häng med. Ja, då ska jag gå vidare och se här vad som händer här nere. Oj, oj, oj. Nu börjar det komma folk här. Man märker... Se här om vi ser någon kändis här nere. Med kongress är att man träffar liksom spännande människor överallt. Och, nämen, va? Nämen, alltså Nadjam, han står här nu och pratar med utrikesministern. Nadjam, ja. Ann, tjena, vad gör ni? Ja, vi står och småsnackar här, jag och Ann. Så det är det, men ni kan få vara med på det som vi pratar om. Jag tänkte faktiskt ställa 3 snabba frågor här till Ann. Nu när jag fick möjligheten att träffa henne här utanför i kongresshallen. Ann, våra tittare och följare här, jag tror de vill att vi ska fråga dig. Hur känns det att vara här på kongressen? Alltså det känns otroligt kul och inte minst eftersom man inte har fått träffa folk så länge under covid. Och att det är så många partikamrater från hela landet. Och sen tycker jag jäkligt god stämning här. Alltså det är liksom, det har varit mycket debatter men man har kommit liksom överens. Inte bara konfrontation utan ni tycker så, hur kan vi hitta något som är bra för partiet? Ja, jag känner verkligen den positiva känslan. Mm. Nej, men jag instämmer. Positiv och härlig känsla och mycket så man känner engagemanget och allt detta. Ann, vad tycker du sen också? Vilken är den viktigaste frågan som har drivits igenom på kongressen som du kommer ta med dig härifrån? Ja, nu är jag ju med utrikespolitiken och sådär och där är det ju viktiga frågor naturligtvis och jag tycker det har blivit väldigt bra skrivningar och inriktningar. Men generellt sett av alla frågor så tycker jag det är en nytänkning med klimatet. På ett sätt som vi inte har haft på superlänge. Och när Magdalena i sitt tal igår sa att vi ska ha 100 miljarder i kreditinvesteringar för att ställa om till ett klimatvänligt samhälle.
det tyckte jag, det kändes nytt, det kändes fräscht, det kändes som att vi har varit lite i bakgrunden i klimat och miljö, men nu känns det att nu går vi fram där. Så det är faktiskt starkast för mig. Mm. Ja, men klimatet är viktigt. Vi ska lämna över en minst lika bra planet till nästa generation. Så det är jättebra. Sen Ann. Och SSI var ju jättetuffa mot Greta. Det tyckte jag var roligt. Ja. Lisa Nobo sa liksom, stå inte bara och skrik utan engagera dig och er partipolitiskt. Kom med i SSI. Det tyckte jag var jättetufft. Mm. Nej, men precis. Man kan inte sitta bara på läktaren utan det är viktigt att engagera sig också för att skapa förändring. Mm. Men sen Ann, nu har vi pratat lite om kongressen här. Vad gör du helst när du inte är på kongress? Ja, det bästa jag vet är ju då om jag kan lyckas få båda mina barn att komma hem och fika med mig och min man, för de är så upptagna med sitt, så att det tycker jag är jätteroligt. Och annars så jag springer en LL, jag älskar att lyssna på musik hela tiden, så att jag försöker ha det lite coolt. Ja, ja, men det är bra. Du verkar ha ett mysigt liv utanför kongressen. Så det är bra. Tack så mycket för att jag fick ställa tre frågor till dig. Och tack så mycket Mattias för att du var med och filmade.